Står med här med Jan Hedström som vann då priset, stora priset, årets företagare på Stjärnkväll här i Sollefteå. Hur känns det? Ja, det känns fantastiskt bra. Ja, otroligt. Man har väl inte kunnat tro på att man skulle bli årets företagare. Nominerad första gången här och få vinna för direkt priset. Det var jättekul. Får jag fråga, vad betyder den här utmärkelsen då för ja, både dig och företaget? Ja, det visar lite uppskattning att vi jobbar hårt, alla medarbetare är jätteduktiga och vi bor i en glesbygd och det är kul att som sagt att vi är uppmärksammade och kanske det är bra jobb vi gör. Och nu hörde jag att du ska ju vidare till regionfinalen också och sen förmodligen till, eller förhoppningsvis till riksfinalen. Hur känns det? Det känns spännande. Och vad har ni för planer framöver? Vad kommer hända under resten av 2013? Ja, vi fortsätter att jobba hårt. Det finns inget annat att göra. Hårt arbete. Tack så mycket. Grattis. Tack så mycket. Tack.